Idag har jag fått äran att besöka Fleety. Fleety är en startup som har varit verksam i 3 år och som har gjort en helt fantastisk resa. Företaget beskrivs som en Uber för byggbranschen men gör betydligt mycket mer än så. Vi kommer att få chansen att träffa 2 av 3 grundare, bland annat Filip Stamenkovic och Nikola Markovic. Nikola har en bakgrund från finansbranschen och sitter på den viktiga tekniska kunskapen, medan Filip har en gedigen bakgrund inom byggsektorn. Redan vid 19 års åldern tog han över som vd på Lester Entreprenad, där han fick bolaget att växa från 10 miljoner kronor till 220 miljoner kronor i omsättning. Det ska bli spännande att höra deras resa, framtidsplaner, men även vad Fleety faktiskt gör och bidrar till. Häng med! Hej! Hej! Välkommen! Tack! Det var fint. Gud vad kul! Är ni redo? Väldigt redo. Ja, härligt.